the fuse. Jag gillar dem. The fuse gun. Alltså någon och sen vi tar en så måste de ta. Sniper står uppe på den där. Jag tar henne. This you do. Ja. Fan vad de skjuter snabbt. Skjuts in i helvete snabbt alltså. Så kan jag känna. TV. No scope? Ja, sitt no scope. Jag dör nu, en. Hon är taggad. Ta den. Nej, just det, de är där. Shit. Alla level 5, igen. Varför är jag level 5 eller 3? Nej, det gör jag inte. En liten bit. Bakom där. Bakom mig. Hon är taggad med pistolen. Hon är, hon ställer vid trappan. Ja. Här bägge två är henne.